Hej och välkomna! Hej, hej, hallå! Akkurat. Akkurat. Sån. Eller? Ja. Vad betyder det nu? Precis. Akkurat. Akkurat. Jag sitter här med Gine. Från Norge. Ja. Ja, du ska ju släppa två otroliga produkter. De som kan jag. Alltså det är. Hur kul? Otroligt. Otroligt. Och du, vi klickade ju för typ, vad var det? 2 år sedan. Ja. På, ja, så länge. När ni kom ett gäng från Norge till Kaja-kontoret. Ja, men akkurat. Ja. Akkurat. Akkurat. Vi, Gine är alltså en norsk influencer. Mm. Kan du berätta lite kort om dig själv? Vi ska sminka oss också. Influencer. Två barn. Bor i asfint hus. Hund, man, stationsvagn. Vad är det? Stationsvagn. Big car. Ah, ja, ja. Jag har blivit så. Heter det stationsvagn? Nej, men SUV då. SUV. Det lät bättre. Ja, stationsvagn, det är de lange. Ikke limousin. Oj, de lange. Oj. Ah, ja. Jag har ingen körkort. Nej, nej, men det är Gine, det kan vi inte prata om. Det är pinsamt. Jag börjar sminka mig medan du pratar. Nej, det må du ta. Ja, jag må du ta det. Nej, jag må ta det. Tar du bara buss du då? Nej, buss, det var länge sedan. Det var väldigt länge sedan. Jag tar Uber. Du tar Uber? Jag tar Uber. Men du startar med den. Ja, självklart. Vad gör du? Jag avslutar med den. Ja, nej, jag måste alltid starta med den. Hydration. Jag sitter det mycket mer. Ja. Hydration, ja. Ja. Och på varenda jävla borste. Gine. Gine. Men blir du inte för... har du törr hud? Jättetorr. Ja, ikke sant? Jeg har ikke tørr hud. Hvis jeg gjør det hun gjør. Har du ikke tørr? Nei. Aha. Like jeg tror. Jeg tror jeg har sånn normal mix. Normal mix. Ja, men jeg er død tørr. Ja. Men vi tenkte sminke oss i dag. Mm. Hvor lenge har du vært influencer i Norge? Jeg har vært influencer i... ikke så lenge. 5 år. Det er ganske lenge. Eller ja? Nei. Ja. Ish. Og jeg har også jobbet jeg i TV-host. Hva? For Lotto. Driver du? Ja. Hej och hjärtligt välkommen till Eurojackpot här på TV2. Jag dör! Nej. Vad sjukt! Ja, det var så grej. Ja, det är därför du är så bra framför kameran. Jo, det är du. Och så tog det slut. Mm. Efter det tänkte jag, nej, vet du vad? Vi kör. Vi kör. Visst andra får det till, kanske jag så får det till. Nu kommer kaffe! Alltså, du lägger upp väldigt ofta bra sminktips på din TikTok, på din Instagram, ja. Story, Reel. Men det är ju så enkelt. Nej, det är inte enkelt. Jo, det är. Jag tycker det är. Alltså smink, ja, men att ha bra sminktips, det är väl enkelt. Men att få till så där bra videos som du gör. Det är också superenkelt. Nej. Jo. Nej, men jag är världens sämsta sminkinfluencer. Men jag har alltid tänkt så, hvis jag ska på en shoot, hvis jag ska göra något, så ska jag göra det själv. Hvis ikke jag får det till, så må jag bli flinkare. Flinkare. Bättre. Bättre. Duktig. Ah, ja. Sant? Men okej, okay, vilka är dina bästa sminktips då? För du är väldigt känd på att lägga väldigt bra eyeliner. Det ska sägas. Det bästa sminktipset är ju bra produkter. Alltså 100%. Hä? Bra produkter. Ja, ah, no shit. Ja, okay. Alltså, ja. It starts and ends med det. Ja. Och det är hela kluet. Så du har en børste, E13. Alltså, hvis ikke den här fattes, så hadde det ikke vært eyeliner på noen, altså. Jaha. Oh. Er det såpass? Well done. Ja, men den her er jo min favor da. Nå kommer kaffe. Nei, men den har jeg aldri sett. E17. Jo, fuck den der. Hva? Ja. Hvor vil ni ha det? Ja, men her. Oi. Altså, jeg drikker alt for mye kaffe. Hvor mange kaffekopper drikker du? Altså, jeg blir sånn. Men hvor mange drikker du? Jeg drikker. Absolut. Vil du ha din cappuccino, eller vil du ha din vanlige kaffe? Är det laktosfri mjölk? Ja, bra. Kaffe, jag bara knäppar toka. Ja, bra. Nej, men det är skitbra att göra det. Och det här är min andra kaffe idag. För du vet, om vi inte får laktos, då är det jag som fiser genom hela den här videon. Åh! Så är det. Ja. Då får vi hoppa på det. Men de luktar ingenting, Gine. Nej, de luktar inte! Alltså, jag har pride i det. Sen när man är hemma själv ibland, då får man... Oj, så du kan välja din fis? Ja. Så! Nu ska vi se, nu är frågan, hörni. Om jag ska ta 20W under ögonen eller i BB stick eller den här. Vad tycker du är roligast att sminka då? Är det basen? Allt, vet du vad? Och sminka för mig. Det bästa. Är som terapi. Ja. Ah. I kid you fucking not. Nej. Alltså att sminka sig. Det är som att, jag tror det är sån som andra maler. Ah, ja. Att de bara...
Nej, då kan jag gå upp och bara sminka mig. Ja, alltså jag måste få min egen tid och sminka mig. Alltså det är det bästa nu när jag blir singel. Att jag inte har en man som stör och ligger och snarkar i bakgrunden när jag sminkar mig. Åh gud, så ja. Dejligt. Det är, det är helt jag. Otroligt. Jag har den mannen och barnen som står. Ja, men du har ju också ett hus på 1000 kvadratmeter. Så du kan ju gå in i ett av dina sminkrum. Alltså hon har ett hus på 800 kvadratmeter. Nej, nej. Ja, du sa det. 500. Men väninna har det. Ja, just det. Och hon har ett litet hus har jag. 500 kvadratmeter. Nej, nej, nej. 300. Så lite. Ja. Alltså den här är så fin under ögonen till och med. Oh, god. Men det är för att alltså, du har ju, om jag hade tagit den under ögonen så tror jag att det hade bara rinnit. Druppit nedover. Druppit nedover. Men baby sticks för mig är sån detta. Holy grail. Ja, visst. Alltså världens produkt är det. Ja, och ett annat tips är att ta ögonskuggsborstar och lägga din concealer med. Om man vill ha lite mer natural look. Mm. Visst, Gina? Visst. Men brukar du sån setting pudder? Ja. Ja, du kan inte ha det. Nej. Eller alltså inte så mycket. Men jag brukar jag bakar inte. Nej. Om man är torr ska man inte baka. Nettopp. För då ser man plötsligt gammal ut. Ja. Och jag har blivit besatt av att bruka denna 50 till contour och brons. Jag vet, alltså, den är så jävla fin. Den borsten är också jättefin. Ja, perfekt. Ja. Men det är definitivt. Jag ska verkligen göra en till video snart när jag gör en liten brush school. Tror jag. Nej, men i natt då, jag går ju och lägger mig sådär runt 3 på nätterna. Ja, det är därför jag är så pigg. Så är det. Ja, för om du sover för mig så blir du trött. Ja, då blir jag skittrött. Sant. Men, och då stod jag ju där klockan 2:30 och la våran mousse. Nej. Jo, då lägger jag mousse med våran F17 borste i runt ansiktet. Så vaknar man upp, alltså, som en liten prinsessa. Men det må jag bli flinkare till och göra det med min kvällsrutin. Vad sa du? Jag må bli flinkare till att bruka cellbrunning med kvällsrutin. Det är faktiskt otroligt. Det är våra tandrops, men de är ju slut konstant. Vad är det du alltid må ha? Som det så. Jo, som du liksom, hvis ikke jeg har den, så går verden under. Oj, men gud, jeg har kommet ut. Oj, så. Nej, men jag skulle faktiskt sitta igår och skicka till våran vd att så här, okej, vilka är dina favoritprodukter, Bianca? Det var 33 produkter på den listan. Nej. Jo. Ja, så då må du ha allt, va? Jag kan inte leva utan den här. Nej. Jag till och med mer. Hydration eller dewy? Nej, hydration. Okej. Den här jäveln, ingen. Alltså, den borde gå själv på röda mattan. Alltså, själv på Oscarsgalan. Insane. Mm. Jag har aldrig hittat en bättre färg. Ikke heller. Visst. Alltså, och jag vilken färg är? Är Berry Smooth. Oh. Mm. Oh. Och det är där, det är väl den också. Yeah. Wake Me Up Powder. Mm. För att jag har så himla mörka ringar i ögonen. Och den här jävla, alltså Push Up Brow Gel. Ja, men för, så nu är du på... Ja, jag vet. Men den. Ja, igen. Ja. One go to. Nu kör vi den. Alltså nu fucking kör vi den. Vilken är din favoritprodukt från Kaja då? Eller vad är så här din favoritprodukt generellt i sminkväg? Alltså från Kaja. Nej, men jag kan glöja på att välja en sig. Topp 3 BB sticks. Mm. Berry smoothie. Ja. Och den jävla lipbalmen. Va? Alltså. Eller vilken av dem? Alltså den vanliga läppepomaden. Ja, ah, den. Ja, men jag vet. Den är så väldigt underskattad. Jag tycker synd om den. Är du klar, Robby? Synd om den? Nej, men den får inte så mycket uppmärksamhet. Ja, yeah. Well, it does from me. Ja, nej, jag håller med. Dutta den... måste jag bara säga. Folk måste börja dutta. Vi kan inte bara rinna på i ansiktet. Vi måste börja dutta. Okej. Okay. Ja, fortsätt. Hvis du visste hur många av dessa jag har brukt. Nej. Jo. Vad fint. Och den har jättefina ingredienser i sig faktiskt. Men det är den enaste du inte blir flaky av. Visst. Alla andra blir man sån... Ja, det blir kanske moist där och där, men du blir inte det, vet du. Nej, den där. Jag tycker verkligen att ni ska slänga in den lite fint i kassan. Ja. När ni, innan ni shoppar. För den är verkligen jättefin. Nej, men den är helt vild. Vi måste ju prata om din produkt. Alltså, säg vad du har gjort. Nej, men så, vi har min favorit. Ja. Men! Så tog jag utgångspunkt i denne. För är det en ting jag blir spurt om, ja. Så är det... vilken nude lip är det du har på? Ja. Och det bästa man gör då är att ha ordentlig med liksom bra ingredienser. Ja. En liten tint av nude. Ja. And this became this. Alltså, så kul. Alltså, men se här nu. Den är otrolig. Jag kan dö. Ja, ja. För en läppstift eller för en lipbalm. Ja. Den här är
är så vill. Men varför fick varför just den där färgen? Åh herre jävlar Gina, vad fin den är på dig. Nej men den är perfektion. Oj. Perfektion. Och det som är du får den där moisty lippen, ja. Men du bara ja, för det brukar jag alltid säga att folk som är lite rädda för läpppennor om man inte använder så mycket smink. Då kan man använda det bara som en, alltså om du lägger läppglans innan du går in med läpppennan. Oftast gör man tvärtom, att man går in med läppppennan och sen läppglans. Ja. Men man får jättefin liten shine och bara tint istället för liksom en look. Om man gör så som du sa nu. Ja ja. Och så. Men det tar inte stopp där. Nej nej. Och här kommer dens bästa vän. Ah. Jag är ju obsess med deras läpppennor för att de är så sjukt smooth och liksom... Nej, konsistensen på de här är helt insane. Jag älskar dem. Men så har jag tagit fram min favoritfärg. Och skillnaden, alltså den här är, den har lite mer blått i sig. Ja. Så den är, den är, den är lite mer läppfärgaktig. Ja, men den är lite kall. Ja. Och kalla toner. Men det är väl dövläckert. Gör väldigt mycket till när du har varma toner i ansiktet som man ofta har för man tar bronzer dit med datten. Och så känner jag att det är en sån oj, den är så fin. Jag kan inte alltså när jag har lagt min bas då måste jag lägga läpp. Jag förstår inte alla som lägger den sist. Är det sant? Ja. Oj. Jag tar alltid läpp sist. Va? Nej, jag slutar med det. Alltså den är så fin. Men så de två samman med den lippbalmen och denna. Ja. Så följer jag. Disse ska gå med. Jag ska, när jag en dag när jag blir gammal och grå och dör, då ska de två ligga vid sidan av mig. Ah, ja ja. Men så känner jag med den här jäveln också. Mm. Ja, så. Ja. Dö med mig. Alltså dö och den som inte sminkar mig med den här när jag ligger död. Alltså den åker med mig ner i graven. Ja men det men sagt tänk så fina vi kommer att bli då. Ja ja. Men alltså den här är helt otrolig Gina. Alltså den är helt vild. Alltså den är så fin. Men var det kul hela processen att ta fram smink? Och visst är det mycket svårare än vad man kan tro? Alltså, med färger? Ja, men det som har varit väldigt morsomt var... Det var ingen sån... Vad vill du göra? Nej. Alltså sån, jag kunde göra vad jag ville. Ja, ja självklart. Sån, nej vi stod på dig. Okej. Okay. Är du säker på det? Ja men för vi vill ju jobba med dig för att du är så jävligt duktig på... på smink, så då vill man ju verkligen släppa en sån här en Gine-produkt liksom. Men så är man också rädd sån, du vill ju inte liksom, när jag liker alltså denna läppepomaden så ja. Gott och så ska du liksom bara ja. Can I make this only better? Ja. Och då är man rädd för att liksom intervade. Ah, nej, nej, nej. Men så är det liksom att sitta och göra akkurat det du ville, bygget upp från grunden. Ja, ah, det är så kul. Nej men alltså. Och det är därför jag säger, för folk tror alltid att jag överhypar saken. Jag bara, nej. Den är så, alltså man har ju jobbat på det så länge. Och du sitter på fabriken, ja. Och du får liksom pröver, nej lite mer sån. Och de faktiskt, exakt. De hör ju på det. Ja. De och sitter så, bara och väntar på vad vill du? Exakt, och under hela processen så är man ju livrädd att det inte ska bli så bra som man hade önskat att det skulle bli. Och när det då blir det, alltså man blir ju överlycklig. Ni vet, det är ju som ett bra jävla ligg. Så alltså, man blir, ja. Du känner du har changed ja. The world. Och när och det har jag när orgasmen kommer. Jag skulle säga när lanseringen kommer. Då är det som en fin avslutning. Ja. Det var gott. Och det fina. Det är sant. Det var gott. Jag har aldrig varit så stolt. Ja. Nej men gud. Stoltare än dina barn, jag förstår. Kanske detta är mitt tredje barn. Mitt tredje barn. Ja. Så. Visst. Nej, alltså de blir så fina. Och läppprodukter, alltså man älskar ju att ha nya läppprodukter. Det är som jag med iPhone-skal. Jag byter iPhone-skal varje vecka. Och så är jag lika med läppprodukter. Men det är så vilt hur ett läppprodukt kan sätta en vibe. Åh gud ja, gud ja, gud ja. Men det är ju helt insane. Ja. Nej, jag kan inte heller gå osminkad utan en läpp. Nej. Men det är för att jag inte har några läppar. Eller vad säger jag? Jag har ingen färg på mina läppar. Fem bästa sminktips. Ja. Och du får ju säga 10 om du vill. Alltså jag kan ju prata om smink i liksom 60 år. Alltså legit i 60 år till att jag kan prata om smink. Hvis ikke du har preppet din hud bra, så kommer ingenting til å funke. Nei. Det dyreste produktet i verden kan se crap ut. Pernilla Wahlgren, lyssna nu. Ja, du må skrubbe, moiste riktig, finne produkter som passer din hud, og så er du good. Da er du good. Next step.
BB-stek. Ah. Altså, eller dewy drops. Altså, du må ha produkter som legger seg pent, fungerer sammen med hudpleien. 100%. Og da er du god. Ja, men verkligen. Man måste lära känna sitt ansikte också. Och följa sina naturliga skuggor. Ja. Inte alltid jobba mot. Nej. Sån, okej, du har ett inspirationsbild av hur du önskar att ha sminken din, men så måste du bara adapt det till eget ansikt. Alltså smink handlar ju egentligen om att man lägger ett liksom canvas i ansiktet och sen skuggar man fram sina egna drag. Ja. Så många typ optimalisera sina drag, inte bara att likna på någon andra. Nej, nej, nej. Nydlig som du är, sant? Okej, nästa sminketips. Drick en god kopp till. Ja. Nej, E13, men du sa ju okej, en av disse to. Enten E17 eller E13. Ja, och då kommer jag med min då. E11. Wow. I globalen. Ja, men också i fransraden. Oj. För att se romantisk ut alltså. Alltså ni som vill se wedding like ut, då är det E11. Rakt av. Ja, ja, och dutta. Och dutta. Inte dra. Nej, men denne, först borste, så brukar jag den. Ja. Och också spraya på alla era borstar och alla era sponges. Ja, men det sitter så mycket bättre. Och så dewy spray. The dewy spray är... Den är otrolig. Must. Och sen less is more. Alltid. Alltså folk tar så mycket produkt och bara kletar på. Och ibland när det kakar eller blir fläckigt eller liksom inte täcker bra, det är för att du har för mycket produkt. Absolut. Ja. Om man kan få till så mycket bättre som man tänker och jag ska vara flawless. Ja. Men det är så mycket med skuggor. Ja. Sån var du lägger de riktiga produkterna, hur det komplementerar ditt ansikte. Du har så himla fin norska, jag förstår inte. Eller alltså jag menar inte att norska är ful, men du har så himla fin norska. Nej. Jo. Jag snackar helt normalt norsk. Nej, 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 nej. Lovisas kille har bara tänkt som du. Jag har inte tagit vad han säger. Alltså jag förstår ingenting. Jag var med dem hela helgen och jag bara... Nej, men han pratade kanske... Nej, men jag pratade fort. Ja, men du pratade typ... Vad heter det? Svansk? Jag går på skivin. Ni förlorar alltid mot oss, va? Vi har ski. Ski? Skidor? Ja. Åh, han ja. Som reagerade på mig. Långt lyst hår. Han som hoppar. Oh, med skidor. Älskar den här. Loose Glow Setting Powder, det måste man säga. Det här är alltså en loose variant av den här. Så att om man vill få mer pigment snabbare, just wanna work quick makeup, då kör man på den här. Och glow! Ja, snabbt. Självklart. Vi på Kaja älskar glow. Varför har det blivit en sån fansak för det? Nej, men jag tror att så här, när man vet hur man ska använda mycket glowprodukter så blir det inte för mycket. Och ingen av våra glowprodukter har liksom så här jättestarka... vad heter det? Alltså de har jättefina pärlor. Yeah. Så att de mer smälter in i huden och ger en dewy så här finish. Och det är nästan som en så här airbrush effekt snarare än att de ger så här glow och att det blir vad heter det, massa alltså istället för ett skimmer så är det liksom ett typ så alla våra glowprodukter som till exempel den här, den här, den här, de är jättesmå. Ja, men det är verkligen sant. Pärlor, och det är därför de är så himla dyra att ta fram. För att de liksom, alltså det är som typ smält guld snarare än att det är skimmer på ansiktet. Utan det är därför alla produkter smälter in huden. Alltså det är inte någonting jag bara säger. Nej. Att de gör, utan så här, det är på riktigt formerna som gör att de smälter in i din hud. Och så blir allting lite airbrushat. Och då får du ju ett fint glow. Också för att det är ju fina. För det är det som är skillnaden om du ser att det glittrar eller om du bara ser ut som du har varit på löpetur. Ja, löpeturen. Fina, fina löpeturen. Men du är flink att löpa. Jag har sett du löpa. Hur får du energin ifrån? Jag är så lycklig. Jag vet, alltså jag vet inte var jag får min energi ifrån. Min mamma är likadan. Alltså jag vet inte. Jag behöver aldrig sova. Men har du testat det på ADHD? Nej. Jag skulle göra det, men jag orkar inte sitta kvar i telefonen lite. Nej. Ja, jag vet, jag glömde bort det på det typ sådana saker. Bara, ja. Och sen, nej. Nej. Men jag mår så bra i så fall om jag har dåligt. Kommer du främst att bo i Stockholm? Ja, men kanske också New York. Oh. Visst. Du då? Oj. Vad vill du göra när du är 80? För då är du 70, nu är jag 80. Ja, just det. Jag trodde du sa 80. Men 70 är inte så gammalt ändå. Nej, 70, där jobbar man ändå. Ja. Men jag vet inte.
Jeg må være et sted der sol i hvert fall. Jeg har lyst til å reise sånn, når det sol i Norge, så jeg i Norge. Ja. Når det sol, jeg vil bare reise med solen, for sol, alt. Svorsk. Svorsk. Ja, men det for at du skal forstå. Men hvem den kjendeste i Norge? Kong. Ja, ja. Jeg vet ikke hvor norske kongen ser ut. Jeg vet hvordan svenske kongen ser ut. Ja, men har du sett vår kongefamilie, eller? Ja. Rikker biter hele veien. Riktig snygge. Ja, veldig snygge. Ja. Han prins Philip. Ja, ja, ja. Han var jo veldig... Han er flink. Nei, men den mest kjente norske... I Rastrides. Ja, som for oss, kanskje. Mm. Jeg vet ikke. Jeg vil si kanskje... Hvem er kjendeste svensken i Norge? Du. Nei. Nei, men ikke. Ja, men det tror jeg. Skal han? Jeg skal. Men han er norsk. Er fin. Hallo, don't take him. Ja, han, er alle, han er min sjef. Ja, men vi trenger alle norske kjendiser vi kan ha. Så ikke prøve å se noen, for vi har ingen. Nei. Nei, det er han. Nei, du. Nei, men snälla, absolut inte jag. Är du galen? Nej. Men alltså det är så himla tråkigt att vi inte kollar på norsk TV i Sverige. Men så skam. Men det är, ja, oh my god, William. Heter han inte det? Jo, han heter William, ja. Ja, alltså Iskan. Ja. Ja, han måste väl. Han, Astrid S, Skavlan. Ja. Nej, jag vet inte hur kungen ser ut. Faktiskt, de måste göra bättre jobb. Han är så fin. Han är så god. Är han snäll? Ja. Har du träffat honom? Har du träffat honom? Ja, men det kan du prata. Ja, ja. Ja, jag har sjungit för kungafamiljen när jag var liten. Nej! Jo då. Jo då. Är det sant? Ja, det är sant. Nei, men, og hvem er den største svenske kjendisen, vil du si? Sara, kanskje? Mm. Sara Larsson. Mm. Det kan være Sara, men det kan også være Zlatan. Ja. Oi. Ja, ok, da kan jeg si Erik Haaland. Har du snygge fotballspillere? Nei. Nordmenn og fotball, det... Vi er ikke gode på sånne ting. Jeg må også si, om man vil at sminket skal holde lenge hele natten, og om man har problemer med at det krakulerer, testa våra matta bronzers under era loose glows era under era glow bronzers eller tvärtom, för att våra matta är liksom inte matta att de inte matta, de smälter in i huden, men jag menar det. Alltså de lägger sig som en jättemjuk finish på ansiktet. Men du vet att jag har brukt den som contour. Mm, jättefin. Så perfekt för då alltså då sitter det. Ja, jag skulle i bröllop vara klar klockan 1. Ja, kommer hem klockan 6. Oj. Om morgonen, så det var bra. Ja, nej, men det sitter så fint. Så att de här är liksom, ger dig glow och ger som ett så här, alltså verkligen som att solen skiner på dig. Och de här mjukar din hudtextur. Mm. Så kan jag säga. Det här är favoritprodukt, Kira. Nu jävlar kommer den. Det här husker, är bra grejer. Jag husker när du slapp dig. Och jag satt hemma och bara... Satan! Altså, ja. Gi meg alle fargene. Ja, ja jeg kan. Den varme. Ja. For det blir litt som en bronzer. Men du er veldig varm. Ja. Mm. Innombords også varm. Mm. Takk. Du råler ut. Og jeg er veldig kald. Også innombords. Også innombords. Men det er bra. Men den her har så jævla fine perler. Altså, for den er gjort med prismateknologi. Og det er gøy. Det er den dyreste formulen i hele verden. Det er det. Ja. I sminkveld. Ja, jeg tror på det. Mm. Den er sinnessjuk. Men det som skjer når du tar på den er, som vi snakket om i sted, det er ikke, de, det er ikke glitteret. Nei! Men det... Glitter var ordet jeg snakket med fru. Ja, og ja. Glitter er... Nei. Mm. Ikke bass, men på øynene kan du ha litt glitter, ja. Sant? Men på highlighter... Den skal være så smooth, for jeg er keen på den glass skin. Ja, Glazed donut. Ja, så, nei, de er my favorite. Men jeg bruker alltid den som heter Portofino. Ja, den er jättefin å ha på nästippen og i ögonbrån. Love. Og jättefin som ögonskugga også. Silence. Silence, people! God, stille for opphøk! Det her var kul. And look at us now. Ja, hur säger man kul på norsk grøy? For det er et annet ord. Dette var gøy. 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 Og tråkigt er... Kjedelig.
och kul är gay. Roligt i lugn. Roligt i lugn. Ja, det kan bli fel. Det kan verkligen bli fel. Är vi klara? Ja. Face on, vi har gjort våra ögon, du gjorde en eyeliner. Är detta din liksom signature eye? Ja, men typ. Jag gillar ju verkligen Bay. Bay, ja. Vad heter den? Där har en färg som är perfekt grå, brun. Så kommer. Nej. Den heter något som... Ja, ah, där Bambi. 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 Bay och Bambi! Hvis jeg skulle fått et tredje barn, så skulle det hette Bambi. Hva? Oi, jeg kommer ta det. Ja, skal du det? Jeg kan ta det. Takk. Ok. Da blir det mitt tredje barn. Nei, jeg vil drape min... Du kan ta det mitt tredje barn. Ja, men jeg vil drape min dotter til Kaja. Er det absurd? Nei, det er to fluer i en smekk. Ja. Som i Norge da. Exakt. Men hörni, takk for at ni har tittet. De her fantastiske läppprodukterna, din läpppenna. And your lip balm dewy... Hur brukar du säga? A new dream. Ja, verkligen. Där. Vi är live nu! Med dina produkter, så det finns nere i länken. Hoppas ni har fått några bra tips, eller om inte så ber jag om ursäkt för att vi har tagit upp er tid. Ja, men detta är bra tips då. Det är väldigt bra tips. Nice. Ja. Puss puss! Hur säger man adjö? Hej hej! Nej, man säger ha det! Ha det! Ha det! Ha det! Ha det!